pratade ju precis om artister och Hollywood och sådär, att det tenderar att vara vänstervridet. Det är samma sak inom journalistkåren i Sverige, precis som i USA. Mm. Och det här skapar ett sug efter alternativ och alternativa perspektiv. Och det i sig är inte speciellt konstigt. Alltså, det är bara att kolla på hur svenska tidningar förhöll sig under flyktingkrisen. Det var liksom i princip... Dagens Nyheter var ett kampanjorgan för öppna gränser till exempel, under någon slags föreställning om att man är objektiva. Så att naturligtvis så finns det ett sug efter då alternativa perspektiv. Hans? Jag kan säga att jag knappast känt de tre valrörelser jag har varit ute och kampanjat för Vänsterpartiet, att man har haft någon slags meddraghjälp från Svenska Dagbladet eller DN eller Göteborgsposten, snarare tvärtom. Alltså snarare har vi sett i Sverige också hur dagspressen blir mer och mer politiserad och går samma riktning som tyvärr där vi ser enskilda exempel när man bara tittar mer mot USA. Men du representerar ett extremistparti, det är det som är... Vad sa du? Han representerar ett extremistparti, inte konstant. Vem representerar du i den här... Ingen alls. Nej, just det. Okej, vi går vidare.